Det där kan ju betraktas som fusk då, att verktyget gör jobbet som vi tyckte att de skulle göra själva. Men det verkar som att studenterna inte ens förstår att det här kan överhuvudtaget vara fusk. Så nu, är det nu går det under spökskrivarklausulen. Så att det betraktas som samma sorts fusk som om jag låter någon annan skriva min uppsats. Det är ju inte heller tillåtet. Jag heter Carl Defin Licht och jag är docent i etik och teknik. Så det jag gör är att jag utbildar studenter, men också delvis lärare faktiskt, i etik som är kopplad, etik som är kopplad till tekniska frågor och utvecklingsfrågor. Hur man ska använda teknik, hur man ska utveckla teknik och så vidare. Men när det gäller forskningsområdena så är ju, och även nu då utbildningsområdena, har det varit väldigt mycket AI de senaste åren. För det har varit ett av mina huvudforskningsspår då. Ja, men, lärare kan ha rätt stor användning av det på många sätt. Så att till exempel så kan man skapa tentafrågor. Det gjorde jag idag till exempel. Då kan man skapa jättemycket tentafrågor och man vet vad man gör och man använder verktyg på rätt sätt helt enkelt. Som är väldigt varierade, som är väldigt innehållsrika, som är anpassade till det specifika sammanhanget och så vidare. Och där kan man få jättemycket hjälp om man vill göra en fallstudie som studenterna ska öva sig på, eller om man bara vill ha sådana här Q&As, liksom, så flervalsfrågor och så. Så sådana saker, alltså allt sånt egentligen som är kanske inte från ett lärarperspektiv det mest roliga att göra och som ändå tar jättemycket tid. Det är de flesta studenter använder de här systemen. Man använder dem som en samtalspartner. Man försöker att förstå ett problem. Man kanske försöker förstå olika begrepp eller teorier. Man försöker förstå hur man ska lösa någonting och så gör man det tillsammans med det här systemet. Så det skiljer sig inte så mycket åt från att sitta med en kompis liksom. För att då kanske man kan komma vidare. Man kanske kan lära sig just något mer på djupet och då kanske man också har tid att bredda sig ännu mer då till exempel. Och om man använder det så kan man ju tänka sig att man kan få en stor fördel av att använda de här verktygen. Och där kan man också tänka sig att vi kommer att se olika effekter. Det här är ju bara en spekulation, men om man kommer från hem där man tycker att det är intressant att lära sig saker och verkligen förstå dem, så kan man ju tänka sig att det är det förhållningssätt man får till de här verktygen redan från man är liten. Det är inte så att man googlar med dem eller liksom försöker få fram någon text man ska lämna in någonstans, utan man liksom använder dem just då som någon sorts partner som man kan få hjälp av. Medans det är ju mycket möjligt att det kan bli så att om man inte är van vid att använda det på det sättet från det att man växer upp, så kommer man in på gymnasiet eller universitetet, till plötsligt ställs det en massa krav, man är inte van vid miljön och så vidare. Ja, då är det inte så konstigt om man då börjar använda sig av sådana här kryckor. Liksom, så tänker man sig att längre fram så kommer jag kunna göra det själv. Och så men man får aldrig tid att göra det och så blir det sämre och sämre. Och så får man jättestora problem sen. Så då är det väl sådär att i den mån som studenter då använder det för att skapa inlämningar bara helt generera fram dem. Om det är kod eller om det är text eller vad det är för någonting. Då kan väl det vara rätt dåligt, eller då kan det vara dåligt för lärandet såklart. För då gör de ju inte det de ska, på det sättet de ska göra det. Och då kan man ju få problem längre fram också. Men sen så kan man ju tänka sig att det finns delar där det faktiskt kan gynna lärandet att man kan generera fram saker. Så till exempel någonting som man kan sitta med som student är så att formatera referenslistor. Och det är ingenting som jag skulle säga att man behöver kunna nödvändigtvis. Det ska finnas ett sådant moment som man vet att det finns olika referenssystem och så vidare. Men att sitta där och knacka fram de där sakerna kan vara trist och någonting som man måste lägga väldigt mycket tid på. Sådana väldigt så här fyrkantiga uppgifter som man inte lär sig någonting av efter man liksom har gjort det där en gång kanske då. De kan man ju tänka sig att man skulle då kunna automatisera bort, och så kan man sätta ett ännu högre krav, eller man kan liksom hjälpa studenterna att faktiskt gå vidare med det substantiella då. Förut så hade man väldigt mycket hemtentor där studenterna ska göra en viss kodmängd och den är inte jättestor. Och det som händer då är att om man använder de här verktygen, och det är inte så att man går in i ett verktyg som GitHub Copilot, utan du har det här verktyget inkopplat i ditt arbetsbord kan man kalla det för. Och det som händer då när du börjar koda på någonting som då är den uppgiften,
då kommer det här systemet att ge förslag på en rätt lång kodmassa många gånger. Och om den ser bra ut så accepterar du den då. Och det har man märkt här att studenterna har till och med, alltså det där kan betraktas som fusk då, att verktyget gör jobbet som vi tyckte att de skulle göra själva. Men det verkar som att studenterna inte ens förstår att det här kan överhuvudtaget vara fusk. För de bara sitter ju och kodar precis som vanligt, som de alltid gör. Så att idag så tänker man sig att den här sortens fusk då, det faller under, först tänkte man att det skulle vara plagiering. Sen kom man på att det är inte plagiering, för det finns ingenting de plagierar. Så nu är det nu går det under spökskrivarklausulen. Så att det betraktas som samma sorts fusk som om jag låter någon annan skriva min uppsats. Det är ju inte heller tillåtet. Där handlar det mer om till exempel att man konstruerar det så att, som jag har gjort då, att man har en salstenta på slutet. Och det de gör genom de här grupparbetena och inlämningsuppgifterna och så vidare, det är att förbereda sig på salstentan. Delvis. Och sen så tycker de också delvis att den här kursen, till exempel, eller de här kurserna är roliga, intressanta och spännande, och de kan lätt se hur de här sakerna kan användas efter de har tagit examen. Men det kommer att vara olika för olika studentgrupper. Vissa studentgrupper kommer att gå en utbildning för att få en examen så att de kan få ett jobb. De är inte intresserade alls av innehållet i utbildningen. Men de kommer det finnas större utmaningar att låta dem jobba själva än studenter som är här eller på universitet, framförallt för att de tycker att det är kul att lära sig. Sen ska man aldrig vara naiv, för de senare studenterna är också jättehårt pressade vad är det tid och så vidare. De vill också ha bra betyg och så. Så det kommer alltid att vara liksom risk för fusk och så. Men om man designar sin kurs väl så tänker jag ändå att de kan göra rätt mycket på fri hand, och av vad jag har sett så har det gått jättebra, och det har varit väldigt roligt när man har kombinerat då salstenta med de här gruppuppgifterna och sådär. För då har man kunnat se på gruppuppgifterna att de här är inte så välskrivna till exempel som de hade varit om man hade kört dem genom ett sådant verktyg. En sak som har underlättats väldigt mycket är ju studentkommunikation, i alla fall från mitt perspektiv. Alltså det här är rent anekdotiskt, men jag tror att det stämmer för de flesta. Att många gånger förut, innan man fick de här systemen, så kunde man få väldigt kortfattade och väldigt svårbegripliga mejl från vissa internationella studenter särskilt. Och idag så får man ju väldigt långa, välskrivna mejl. Så att det tar lite längre tid att läsa. Men däremot så förstår man vad de vill. Och jag tror också att de känner själva att de kan vara artiga på ett sätt som de själva vill vara, till exempel. Och så det har jag sett väldigt mycket i min undervisning och min relation med studenterna. Så att det har ju varit en jättepositiv sak då. Så är det väl det att vara transparent med sin användning. Alltså man ska berätta vad för verktyg man har använt, hur man har använt det, vart man har använt det. Att inte då använda det istället för att lära oss saker. För det är väldigt lätt för oss också att göra. Och det är väldigt lätt för oss också att till exempel få dem att skriva abstrakt eller vad det är för någonting, sammanfattningar istället för att göra det själv. Och det där är en förmåga som man lätt tappar, och det kan vara viktigt att ha kvar vissa sådana förmågor. Om man vill då få lite grepp om hur det här fungerar, att använda dem väldigt mycket i väldigt många olika sammanhang, och gärna sammanhang där man själv är, om inte expert, så kan man någorlunda utvärdera resultaten. Så att man använder dem väldigt mycket, för att det är fortfarande så att de är väldigt duktiga på väldigt specifika saker, dåliga på väldigt många specifika saker, och det är väldigt svårt på förhand att säga vad de kommer vara bra och dåliga på. Så att använda dem väldigt mycket om man vill bli duktig på att använda dem, och det kan ju vara viktigt om man är lärare så att man vet vad studenterna kan göra med dem. Och som student, för att sen ska man komma ut i arbetslivet, och då kan det ju vara så att de används väldigt mycket där.